Då får vi se Jens Lundqvist igen. Och det hände lite saker i hallen bredvid som vi inte riktigt hade full koll på. För det kunde vi inte ha, för det pågick när det var färdigt här. Samtidigt som vi satt och kollade här så pågick du matcher i B-hallen. Och då sprang du in och kollade. Kan du berätta vad som hände? Ja, det pågick i 4 stycken åttondelsfinaler samtidigt som de spelade in i A-hallen. Och vi fick väl se i alla fall en stor skräll, och det är ju den motståndare till Jens Lundqvist som vi ser här, Vladimir Sidorenko, som går in i som går in i kvartsfinal, född 2002, och som slog ut då Fabian Åkerström med 11-9 i skiljesättet efter ganska stort underläge i, tror jag, med 9-5. Så en liten sensation. Och vi är då framme i kvartsfinaler. Och det finns några namn här som är lite oväntade om man tittar mot rankingen. Ja, onekligen. Du har ju engelsmannen på bord nummer, vad det nu kan vara. Är det 4 som är där nere? Jag är osäker på bordsfördelningen där. Det syns inte riktigt där. Jo, det är bord 4 ser jag. Yep. Vera Singe som... främst slog han ju ut Liam Pitchford som är toppsidad. Men därefter också även Magnus Månsson i 3 raka set. Och är med det framme till kvartsfinal mot Watanabe, som vi såg som jag såg besegra italienarna Matto in i B-hallen efter läget under med 2-0 i set, så vände han det till
3-2-seger. 11-9 skiljer setet. Nu är matchen igång mellan Sidorenko och Jens Lundqvist. Jens har öppnat starkt och har en ledning just nu 3-1. Ska vi hålla er uppdaterade på siffrorna i de övriga matcherna? Har vi lite split vision här bara. Det är en annan intressant match i Shui mot Togami. Alltså den spelare som har dominerat den här tävlingen i många år. Shui mot gårdagens vinnare utav juniorklassen från Japan, som där imponerade väldigt stort. Sen har vi ett tredje japansk möte mellan Sone och Kaketsuka. Och sen så matchen som vi då följer här på TV-bordet med Jens Lundqvist och Vladimir Sidorenko. Som har kommit in i matchen igen. Ja, han har precis som vi kunde se att övriga ryssar hade igår en högljudd hejaklack med sig som är stöttar honom så gott som det går. Jag tror säkert att de kommer notera när Sidorenko vinner poäng. Och sen så denna matchen vi började med, inleda med att prata om i Verasinghe mot Watanabe. Och att Verasinghe skulle vara så här långt framme, det hade jag inte trott på förhand. Då han är förvisso en duktig spelare, men att gå så här långt hade jag inte trott på förhand. Jag kan bekräfta det du trodde, att Verasinghes coach är hans pappa. Det är det? Japp, vi stod i korken där nere och då kom det en väldigt stressad man och sa: får jag gå före min son ska spela kvartsfinal? Jaha. Och det fick han. Jag var i kontakt med hans, det var därför jag gissade att det var hans pappa, för jag visste att hans pappa var involverad i hans spelande ganska mycket. Jag var i kontakt med hans pappa för ett par år sedan i samband med Verasinghe skulle komma till Sverige. Så att jag gissade att det var samma person. Mm. Det finns ju likheter utseendemässigt också. Det gör det. Ja, Jens har dragit ifrån lite grann, men Sidorenko ger sig inte. Det har annars varit intressant att se ett reprismöte mellan Fabian Åkerström och Jens Lundqvist som möttes två gånger i rad här nyligen i ETT-cupens kvartsfinal. De hade två stycken väldigt spännande matcher mot varandra. Två spelstilar som är vitt skilda från varandra och därför ofta bjuder upp till en sevärda matcher. Men nu har vi ändå Vladimir Sidorenko framme, vilket också är såklart intressant. Ja, det är jättekul. En ung spelare då mot en gammal rinre. Poi ångar på just nu 9-2. Jens missar första setbollen. Eller missat kan jag inte säga. Han orkade inte knyta till. Som sagt, tårar är ett bra vapen om man kan det.
Ja, Jens främsta vapen skulle jag vilja säga också. Han är traditionell forehandspelare. Andra sättet igång och Sidorenko plockar sina båda servar. Ja. Läcker undanläggning. Huiven vinner första. Och dra isär Lundqvist, flytta honom i sidled, men nu har han uppe i 6-3 leden sitter det. Oj. Tyckte ändå att Sidorenko svarade upp bra med tillbakadrag på från backenhörnet med mot Lundqvist fåren, men inte tillräckligt bra. Kom den med lite sidoskruv raka vägen och poäng för Lundqvist. Försökte en liten placering men fick för mycket skruv på den. Försprång som Sidorenko har.
går framåt. 10-6 och 4 setbollar för Sidorenko. Och kvitterar läget 1-1 just nu. Stabil ut som vanligt. Det är en man av få misstag. Han besitter en noggrannhet som få gör och en statistik kunna vinna så pass mycket matcher som han har, som han gör i, tyder på en enorm säkerhet. Jag hör också rapporter att de få tillfällena som han förlorar matcher som han själv tycker att han ska vinna, typ alla, så brukar han ägna väldigt mycket tid åt att nöta ensam. Träna. Det är nästan en självplågande träning ibland. Ja, ofta är det att han hittar att det var någon detalj som avgjorde till hans nackdel. Och väljer då kanske att fokusera på den detaljen lite extra. Genom extra boll och träning och pusha den detaljen så att den blir bättre. Nu har jag gjort mot det är många tillfällen jag har fått höra för att förbättra just den detaljen och komma väl förberedd till nästa match. Det är en noggrannhet som imponerar och som såklart är eftersträvansvärd för utveckling och som man hoppas på att svenska spelare kan ta del av den. Ja, hård träning ger framgång. Och som någon sa, ju mer jag tränar desto mer tur har jag. Ja, det var väl Ingvar Stenmark. Mm. Nu får han igen så flytta på sig ordentligt. Det är taktiken för Sidorenko och se till att Jens flyttar sig sidor hela tiden. Ja, det är väl möjligt att Jens inte är riktigt lika snabb som han har varit, men det är väl... Jag tror att det är som så att... Han kan kompensera en annat. Ja, men jag tror att han försöker säkert få Jens att använda en del bäcken. Då kan det vara att lägga ut den i fåran och att inte få på sig ett skott som är i det där fallet, men att i nästa fall röpa ner den i backen och tvinga Jens att spela backen. Jag tror att det är mycket backenspel som kommer att gynna den ryska spelaren. Där vinner dock Jens en poäng direkt via en fin backen retur. Nu fortsätter tala. Det är någonting som Jens i avslappnat läge hanterar mycket väl, men när det blir jämnare läge så blir inte backensidan lika stabil och
bra, utan då kommer enklare missar och blir lite stelare. Nu visade han ju däremot prov på en väldigt avslappnad träff och körde över honom i slutet av setet. Ja, högt tempo mellan bollarna också. Ja. Bollen ska serva, nu kör vi igen. Ja, han vill ju inte ge Sidorenko en chans att tänka. Han kände ju att han hade honom. Så att... Det är bara att knyta säcken. Mm. Nämnde tidigare hur bra det har gått för Chuyi i pingisligan. Och får jag gissa hur många förluster han har? Ja, visst. 7. Nej, totalt sett så är det 11. Han ligger på en matchskillnad som är på 198 vinster mot 11 förluster. Och det är 42 raka nu utan förlust. Om man räknar in förra säsongens slutspel. Där han vann 12 raka. Och innan dess så hade han 8 raka innan förlust. Nej, vi ska se om det var 8 raka. Det var 2, 3, 5, 7, 9, 11 raka utan förlust. Så 23... plus då 19-0 den här säsongen. Så det är 42 raka utom. Det är helt sjukt. Och det är Sveriges högsta liga. Ja. Och då är det inga dåliga lirare som spelar i pingisligan. Nej, det här är ju... Det är ju inte bara svenska duktiga spelare och landslagsmän, utan faktiskt en hel del utländska bra spelare. Men Jens fortsätter och trömma på. Ja. Sakta men säkert. Ja då, kontrollerad backhand också, men den orkar han inte sätta där ute. Vi ska heja klacken. Ja. Elda på. De har inte somnat än. Watanabe har greppet om matchen mot Verasinghe. Han nu leder med 2-0 i set och 2-0 i det tredje. Då Verasinghe tar timeout. Ja, 7-4, 2-1, 4 bollar från seger för Jens Lundqvist och Sidorenko då, som hade ett jämnt läge i inledningen, så att det tar ju då timeout för att försöka hitta någonting att komma tillbaka på och bryta Jens flow.
är framme vid matchboll. En matchboll. Och den servar han sig hem. Hoj. Och där har vi Jensa till semi också. Ja, 11-6. Han stretade emot men inte tillräckligt mycket motstånd så att det störde Jens. Nej, jag tycker ändå visar prov på att, att som född 2002 stod upp så pass bra mot en rutinerad spelare och duktig spelare som Jens Lundqvist visar att Sidorenko är ett... Ja, han vågar inte riktigt gissa hur bra folk ska bli, men han är ett råämne som verkligen kan förädlas till en diamant, tror jag.